det Europaparlament som vi väljer representanter till nu i år, i maj, är väldigt mycket annorlunda än det som jag först blev invald till 1995. Då var parlamentet en samling med betydligt färre länder, med färre språk och med mindre makt. Idag när vi väljer parlament så kan vi räkna med att parlamentarikerna faktiskt har någonting att säga till om, att de representerar både sitt land och Europa. Jag har haft förmånen att få prata med tre av de unga kandidaterna, SU:s kandidater för parlamentsvalet. Och jag är väldigt glad över att Svenska Folkpartiet och Svensk Ungdom kan tillföra så utomordentlig sakkunskap genom de här ungdomarna till kandidaturvalet. Det är väldigt mycket genomtänkta åsikter om vad som kunde göras, vad vi kan tillföra till EU som jag har fått ta del av. Och det här är en styrka för oss att vi faktiskt kan visa på att ungdomar bryr sig, ungdomar behövs i parlamentet och ungdomar kan visa vägen på många sätt.